God morgon allihopa. Välkomna till en ny video. Mig dog. Yes. God morgon allihopa. Jag är jättetrött. Alltså jag är väldigt trött. Ja, ni ser det. Alltså jag skulle ha fortsatt sova. Ja. Men jag sov inte gott i natt så vanligt. Men varför man har kejsare? Fast jag är trött. Jag kommer inte ihåg när jag såg ut gott i natt. Ja, jag har fallit upp det. Jag är väldigt trött. Men imorgon är helg igen. Ja. Ja, men vi ses senare idag på kanalen igen som vanligt. Så ja. Så gilla. Kommentera. Prenumerera. Dela på rundklockan. Allt jag vet inte. Så ses vi nästa video. Men när du var så ses jag. Hej då. Ha det bra. Hej då.